Mitt namn är Maria Imperatore och jobbar på MTT Sweden. Vi är specialister på sorteringsgrupper. Mitt namn är Per-Ove Persson och jobbar som platschef på Skånegrus. Vi är en leverantör av bergprodukter till asfalt, vägbygge, husbygge. Välkomna till vår, till oss här uppe på Skånegrus och till min lilla skola, Yrkesakademin, där vi utbildar maskinförare. Live Drive Heavy Equipment, ett arrangemang som kommer gå till historien som ett av de bästa maskindemonstrationerna inom den här branschen. Passa på! Vi har nu fått ett ypperligt tillfälle att starta Live Drive Heavy Equipment. Att kunna komma ut och testa produkterna, att kunna komma ut och köra maskinerna i så naturtrogen miljö som möjligt. Att kunna krossa asfalt och betong och sortera i olika material, det får vi äntligen göra här. Vi kommer till erbjudan nu för utställningen här till våren. Verklig miljö med morän, grus, sten. Där får ni testa på olika sätt att köra, bana och gräva, vilket som där. Området kommer att vara en 8-10 hektar stort där, med backar, plan, grus, vilket som. Vi kommer att ha mattält, vi kommer att ha diskussionstält, vi kommer att ha eldar ute för att hålla värmen. Så jag önskar er hjärtligt välkomna till detta evenemang. Det ska bli skitbra.